Det är klart att jag hade gärna velat haft den informationen tidigare. Det är ingen tvekan om det. Och här har ju bevisligen varit en brist i informationen. Och det är precis det också som infrastrukturminister Anna Johansson har gett uttryck för. Statsminister Stefan Löfven har känt till IT-läckan i Transportstyrelsen sedan januari i år. Lika länge som infrastrukturminister Anna Johansson. När de fick vetskap hade Anders Ygeman redan vetat om det i ett år. Och Peter Hultqvist nästan lika länge. Men infrastrukturministern inte heller då har fått den informationen, då kom den aldrig. Nej. Men om det här liksom ändå är allvarligt, är det inte bekymmersamt att de här två andra ministrarna inte på något sätt ser till att du får den här informationen? Om det hade varit så att inget arbete hade pågått, att vi hade problem med att få saker och ting att hända i myndigheterna, ja. Nu pågick ett arbete från första början när Säkerhetspolisen meddelade tillsynsarbetet är påbörjat, när förundersökningen pågick. Så var regeringskansliets uppgift, de olika departementen, försvarsdepartementet, näringsdepartementet, justitiedepartementets uppgift, att gentemot respektive myndighet se till att nu görs det arbete som ska göras, och det var precis den information som vi fick. Och att varken inrikesministern eller försvarsministern överhuvudtaget pratar med landets statsminister om något så allvarligt som nu alla berörda idag på presskonferensen säger var en väldigt allvarlig händelse, säger möjligen också något om den auktoritet eller möjligen bristande auktoritet som statsministern har i regeringen. Stefan Löfven meddelade på presskonferensen på måndagen att delar av Transportstyrelsens styrelse ska bytas ut. Att en utredare kommer tillsättas och att en skarpare gräns för outsourcing kan införas. Alla övriga partier har varit kritiska mot regeringens agerande angående IT-läckan och även sagt att de inte utesluter en misstroendeförklaring. Jag delar ju Stefan Löfvens uppfattning att det här är ett allvarligt haveri. Men regeringen har ju själv medverkat till att haveriet har blivit så allvarligt genom att regeringen inte har ingripit trots att man har haft kunskap om haveriet.